Och en sån här liten hobbykompressor. Och den här den är nog sedan 2004 tror jag. Den gick sönder häromdagen. Han läcker luft i tryckvakten. Och någonstans så har jag såna tryckvaktar. För jag har skrotat många såna här som har haft fel på motor eller pump. Men jag orkar inte att leta. Så jag köpte en annan sån här liten hobbyleksak. Ungefär likvärdigt tryck. Jag använder ju inte så mycket luft. Det är ju mest till däckmaskin. Blåsa rent grejer. Så den... jag klarar mig på en sån här liten. Ja. Den funkar faktiskt. Så nu är han färdigkopplad. Med vattenavskiljare. En ledning ut genom väggen. Och en slang. Som man får i nästa rum. Såna här. Vattenkopplingar. Med tryckluftkopplingar. Det får han aldrig för många av. Ett tips. Skruva ihop sådana. Så en extra tank. Och sen har jag en extra tank till. Med manometer. Och kran. Och urtag. För att kunna ta med sig luft. Det är också ett bra tips. Men nu har jag luft igen. Och den gamla den ska jag laga någon gång. Då kan man koppla ihop två kompressorer kanske. Med hjälp av en sån här. Men det är klart jag använder inte så mycket luft på en och samma gång. Ha det gött!